Om du lånar en kamera i biblioteket så kommer vi nästan säkert att rekommendera den här. Trots sin litenhet har den bra bild och den har mycket bra ljud. Se bara till så att den står på auto här på sidan. Den är väldigt enkel att filma med. Du startar genom att trycka in strömknappen på ena sidan. Och sen trycker du på den runda röda knappen i mitten för att starta filmningen. Och du trycker en gång till för att stoppa filmningen. Och det fiffigaste av allt är att när du sen är klar och ska föra över till din dator så vänder du upp och ner på den och så fäller du ut USB-sladden som sitter fast under till. Det finns några saker till som är bra att veta. Kameran har ett praktiskt litet ministativ som du skruvar fast här under till och sen är det bara att fälla ut benen så får du en bra och stabil bild när du filmar. Om du skulle behöva ett större stativ så kan du låna det separat i biblioteket. Kameran använder helt vanliga batterier. Den slukar ganska mycket batteri så du bör se till att ha med dig egna extra batterier. Det finns också en batterieliminator i väskan som du kan koppla in här på sidan. Den laddar inte batteriet men den gör att du slipper oroa dig för att batterierna tar slut. Men tänk bara på att om du använder batterieliminatorn så ska du se till att hålla alla mobiltelefoner långt borta från kameran. Elanslutningen gör att den blir mycket känslig för störningsljud.